Hej! Då är det dags för andra delen av kapitel 3.3. I det här kapitlet så ska du alltså förenkla polynom, men här kommer också upp att beräkna polynomets värde då när man vet vad variabelns värde är. Det här första exemplet påminner jättemycket om det som vi gjorde i början av hösten, det vill säga räkna funktionernas värde. Här står ju att polynomet ser ut så här. Titta först på att kan du förenkla någonting. Och här ser du att vi har x i kvadrat, x och en konstant, det vill säga jag kan inte skriva det kortare. Så man kan direkt sätta igång att beräkna vad värdet är. Här finns ett x innanför parentesen, här finns en minus 1. Så det här betyder alltså beräkna värde på polynomet när x är lika med 1 minus 1. Så byt ut alla ställen som har x till istället minus 1. Och här har jag gjort nu på flit så att jag satt minus 1, för direkt när det är ett minus så blir det lite svårare. Så då måste man komma ihåg att ha parentes runt minus 1 hela tiden när man lägger in det i polynomet. Det vill säga, byter ut x mot minus 1, det vill säga 4 gånger minus 1 i kvadrat minus, det där är det där minustecknet. Sen lägger jag in istället för x minus 1 och sen plus 5. Det vill säga 4 är den där 4, x byter jag ut till minus 1. Och sen ska hela minus 1 i kvadrat, måste ha parentes runt. Det här är det minustecknet. Och sen sätter jag istället för x minus 1. Nu räknar jag vad det där blir. Börja med potensen. 4 gånger minus 1 gånger minus 1 är 1. Och minus minus är plus, så det blir plus 1 plus 5. Det vill säga det här är lika med 4 plus 1 plus 5 som är lika med 10. Sådär. Då har jag beräknat polynomets värde när x är lika med minus 1. Här betyder alltså x är lika med minus 1 när det är innanför parentes. Sen kan det komma exempel där du måste förenkla först. Här är ett väldigt, väldigt långt uttryck. Det är svårt att beräkna ut vad uttrycket blir om du lägger in direkt minus 2. Utan kom ihåg att alltid förenkla så långt det går. Sen när du har det så kort som möjligt, sen först byter du ut x mot minus 2. Det vill säga efter uppgiften så måste du först skriva av hela uppgiften på nytt och sen först börja förenkla. Och för säkerhets skull är det alltid bra att jobba neråt. Här har jag 2 multiplikationer, egentligen 3 multiplikationer. Här har jag multiplikation, här finns en multiplikation, men det finns också en potens. Så i princip borde potensen räknas först. Men den här multiplikationen påverkas inte av potensen, så man kan göra det här samtidigt. Så x skriver jag av så som det är. Här har jag konjugatregeln. Samma båda parenteserna, ena med minus, andra med plus. Det vill säga om du är osäker så använder du fys. Första, yttersta, innersta och sista. Men jag använder konjugatregeln här. Det vill säga x gånger x som x i kvadrat. Och sen minus 2 gånger plus 2 som är minus 4. Det var resultatet av den multiplikationen. Sen har jag minus 2. Jag får inte multiplicera in den hit. För då fortsätter vi till följande multiplikation. Räknesättens ordningsföljd betyder ju att vi måste göra potensen först. Det vill säga när minus 2 är bara att skriva av och inte göra någonting åt. Här har du ju en kvadreringsregel. Är du osäker på hur du ska göra så skriver du ut båda parenteserna och räknar som fys, men annars använder du dig av kvadreringsregeln. Kom ihåg att skriva det som du får som resultat av kvadreringsregeln måste vara innanför parentes. Första termen, 3x gånger 3x, det är 9x i kvadrat. Andra termen, 2 gånger 3x gånger minus 1. 2 gånger minus 1, det är minus. Så tecknen blir minus och 2 gånger 3, det är 6. Så minus 6x. Och sista termen, minus 1 gånger minus 1. Alltså plus 1. Sen ska vi utföra den andra multiplikationen, alltså minus 2 gånger varje term som finns i parentesen. Jag skriver av det första utan att göra någonting åt det. Och så minus 2 gånger 9, minus 18x i kvadrat. Minus 2 gånger minus 6, det är plus 12x. Och minus 2 gånger plus 1 är minus 2. Nu är allting förenklat, nu har vi bara addition och subtraktion kvar. Så titta vilka du har likformiga termer och slå ihop dem.
x i kvadrat med minus 18 x i kvadrat. Det är minus 17 x i kvadrat. Och sen har vi en x-term och 12x. Det blir plus 13x. Och sen minus 4 minus 2 som är minus 6. Nu när polynomen är förenklat så långt som möjligt, så nu kan du lägga in att polynomen har vad det blir för värde för den när x är lika med minus 2. Men förenkla alltid så långt som möjligt innan du gör det. Det vill säga vi lägger in att x är lika med minus 2. Vad blir det då? Jo, det blir minus 17 gånger minus 2 i kvadrat plus 13 gånger x är där, så minus 2 istället, minus 6. Då har jag minus 17 gånger minus 2 gånger minus 2, det är 4. Och 13 gånger minus 2, det är minus 26 och minus 6. Då får jag minus 17 gånger 4, det är minus 68. Då kan jag samtidigt räkna vad är minus 26 minus 6, det är minus 32. Och minus 68 minus 32 är lika med minus 100. Och där är svaret. Lycka till med förenklingarna.